Anna gjorde en vandrarklass. Hej, hej! Tjenare! Hej. Tjenare! Vad gör vi? Idag håller vi på att städa bussen. Och då går det åt mycket desinfektion, antibakteriell. Framförallt i kylskåpet. Sen har vi ju gjort vissa fynd här i bussen. Som... Ja... Som sagt. Kan du förklara det där, Trond? Vad var det där? Ja, det var nog din, tror jag. Ja, var det det? Det var alltså en... komplement till de man kör snöskoter. Så att inte man ska frysa. Jag tror det hör till en krogshow vi gjorde en gång som är förträngd av många. Mm-hmm. Inklusive oss. Det går bra att spraya på den där också lite. Och det finns allt här. Till och med en, jag trodde det var en sån här bzzz, vad heter de? Drönare. Ja. Men det var nog förmodligen en sån där man håller en läsplatta. Man spelar trummor och man har tråkigt kan man titta på fiske. Bengt Östes samlade verk. Vi snappade. Ute här på bordet så har vi våran loppishörna. Ja, loppishörnan, det är fynd här. Alltså, här har vi bättre begagnade torkarblad. Lite fantasi kan man göra en tidvåge. Här var ett kort som vi faktiskt inte minns någon av oss. Här har vi Amerikas president nummer 2, en rysk torped, en fransk kung på 1509, en norsk försäkringsagent. Här har vi en rik bonde från Älvdalen. Det var så bra den där sprayen, det var någonting med håret. Är det saltmannen? Hör, det ringer in till högmässa tror jag. Eller? Nu? Jag tror det. Jag öppnar nytt. Nej, det här är en gammal butik jag haft i Östersund i många, många år. Ja, det är så. Ja, det är Larssons guldsmed heter jag. Ja. Här kan ni köpa kattguld för orimliga pengar. Ja, det är så. Ja, mina herrar och herrar. Vi passerar just nu Ulvsjön i en fasansfull fart. Cirka 80 kilometer. Ganska stabilt av rattat av Peter här. Hur som helst som i Ulvsjön här, så där finns det ulv. Ja, vad betyder det här nu? Vad är det till för? Det är till för att få igång cirkulationen. Okej. Okay. Efter 2 års pandemin. Just det. Det är bra. Vilka korta byxben du har. Anders. Hur går det? Ja, det går fint alltså. Var är vi? Ja, var är vi? Ja, jävlar. Här blir det drag. Vad kikar du på? Ja, det är en ett riktigt schysst glufs där borta. Mm. Nej, oj, ser du? Ja. Jag vet inte om det är en LK eller? Jo, det är det. Häftigt. Det här är fint.
Nu sitter vi här igen, Anders. Vart är vi? Vi är hemma hos Pelle och Monica här i Åkerlänna. Och som vanligt så har vi fått fantastiskt god mat. Trevligt bemötande kan man väl ändå kalla det ändå från Pelle. Och faktiskt fick vi litet glas vin till maten. Men det var bara ett litet. Mycket litet var det. Men innehållet var stort. Ja. Här sitter Pelle. Mannen, myten, legenden. Har du något att säga om det här sällskapet? Ja, det är hemskt. Ja, is stänger väl 5. Ja, nu funkar det här. Nej, det är det. Är den i riktigt där? Här funkar det. Lådan sitter snett. Ja, men ta ett steg i taget. Ja, du. Jag kan fira lite här. Och så bara lära mig att åka skidor också. Ja, just det. Sveriges bästa kock. Ska vi till Stureplan nu eller? Ja, vi tar golfbilen nu. Jag kör. Det är lugnt. Hörrni, sov gott. Sköt om er. Så ses vi imorgon. Du får säga, vad är det för frukost imorgon? Alltså? Det blir en obarskad görsk till frukost. Vad säger du då, Trond? Vad har du tagit med dig för frukt i veckans fruktstund? Ja, jag har faktiskt också tagit 2 bananer. Då kan du dela den med Kent. Ja, jag vill bara ha skalet. Det är farligt att äta frukt. Ja, men då ska man ha mustasch, vet du. Ja, har du ingen märk? Ja. Nu är vi klara här. Precis. Han glömde den. Ja. Fast du sa åt den. Ja. Du glömde pinnen. Ja, vi tar den också då. Ja. Hej då. Och sen går vi i samlad tropp ombord på en båt som tar oss ut i yttre skärgården där vi ska fiska gädda. Som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Hej, hej, hej. Gummiboll och jag bollar med dig som du vill. Bomsi, bomsi. Bomsi, bomsi. Dan Erik for president. Och så får allt att hjälp. Vet jag, när man skulle på söndag morgon ta pengarna från kassan så var kassan tom. Hade någon varit där och fiskat? Många som fiskade. Det är alltid roligt att åka på bussens fest där man får mer pengar när man far dit när man kommer hem. Nej, den är ute och krusar. Tjena! Hur går det? Nej, Christer har just lärt mig att de här Nikollen, de ska sitta på här för då kan de gå sönder. Jag fick faktiskt Peter ut tack till dem här. Ja, det är fan inte ofta. Jag sjöng så här va. Tatte, tatte, tå, tatte, tatte, tå, tatte, tå. Och då hamnade Peter i baktakt här. Tatte, tatte, tå, tatte, tatte, tå, tatte, tå. Tatte, tatte, tå, tatte, tatte, tå, tatte, tå. Det var bra gjort. Vi har spelat här på Ramsudden. Vi har spelat här på Ramslöken. Vi har spelat här på Ramsholmen. Vi har spelat här på en jättefin folkpark. Det ligger på en liten holme i Ekenäs och vi har haft det nöjsamt och trevligt och så. Nu håller vi på att plocka ihop så nu ska Anders sluta filma och rulla lite kabel så att vi kommer med båten. Fladdermus! Rise and shine, you motherfuckers!